Okej. Samma igen då. Vissla den en gång då. Refräng två eller refräng. Kör den igen. Avar. Ja, B. C. Och D. B, C och D-moll. Ja, en snabb. Ja. Jag skriver att det är snabbbyte. Och sen den här. På C. Det är gången på C då. Men Björn och jag fortsätter ju hela tiden med våra låtar. Vi är som ett tåg som jag tror båda känner att det här är, att det inte är, att vi gör någonting nu som vi kommer kanske kunna vara riktigt stolta över i framtiden. Och då vill man nog gärna släppa det. Och dessutom har vi ingenting annat bättre för oss. Vad skulle vi göra annars? Vi skulle få söka jobb på ICA. Ingen av oss har någon utbildning. Jag har inga sådana erfarenheter alls. Alltså. Men så har vi fått lov att göra detta och göra musik. Och så. Herregud, det är klart att man håller sig kvar vid det då. Man håller ju krampaktigt med handen.